Hallå, jag gör en videoblogg. Det verkar som många gillar när jag gör videobloggar. Jag kan säga direkt att jag inte är van att filma mig själv. Så det är väldigt ovanligt. Men jag ska försöka göra fler videobloggar. Eller inlägg eller vad det heter. Jag får ganska många kommentarer och ibland hinner jag inte svara på alla. För ofta så är det allt bra, hur är det? Och det känns lite onödigt att svara på allt bra, allt bra. Så jag försöker få, om ni lämnar eran adress eller bloggadress så skriver jag till den. Men ni får just det, ni får gärna komma med tips på vad jag ska skriva om eller videoblogga om eller. Men hej då!